Hej Askam, jaunlager kvalt, 8-8, hva kan du bruka til rørslitet til? Nei, det var ikke brukt noe som helst. Det krever jo det å være vinner hvis vi skulle fylle vi i Ådalstrøynen, og nå spalte jaunlag til det var ikke brukt noe som helst. Nå just det at han fyrir, og fyrir just det etter spil om, det blir for tungt alt. Ja, det råkner vi til. NSO så mye godt li, at jeg trykker ikke snakker stegget dem nå, og nu har vi spalt mot dem i 2 minutter, og jeg hadde i boadisten så har vi vært bedre li boadistene, og jeg vet ikke for at tror noe vi holder ikke det, at det bare akkurat egnet skilt, og sjåan det blir det tungt, har vi ikke kjenner akkurat visjoner til, og det er som skjedde i det, og nå så får jeg det målmål mot enda disten, og det sjåan, det det som skjer. Men man kan nok rolig si at det er linje 8 kvarsen holder det. Ja, men det tror jeg vil komma fram om 1-0, og så det per automatik att spelare fettla bara sin ratter och till det så sker det och vi lovar time in distance och vi tar så om då i hålla ju så viktigt det var inte låta den distance efter och jag vet inte vad sker men tar komma så ordentligt in distance. Tid av tossen syndrom, jag vet om att det scores någon echo på det scores någon echo på de chanserna som det har. Och det man måste säga att det hade syndrom till sporters och vet inte vad någon säljer i virala. Ja, det är det som jag säger vet att vi borde kanske ha först 3-0 i hållas någon och men då har vi inte skor på de chanserna som vi har som är stora chanser. Så fem mot trubblar så att någon lägger. Det hade är bara stövan och ännu så är det så mycket gott li lödne att du ver straffar hvis du inte skorar mot dem. Kvart målet nu lever det som att Lucas som Osner listan jag där första plats till Lucas som sätter en Gustav sportsmålsteknik ut vi. Kvart målet det kan nu för landskapet när vi är. Nu må jag säga som NSO plats här. Vi tar vi ett eindista engine och så mot spela för higher och rena komma så högt upp som nu ena för kom. Och till bench för det sauna och ser och som kattarna som har ut till långt i Europa vi stäppa säkert nu. Nej, det hade inte. Jag hade spelat Jokon och Lie Eisne blir bättre och bättre och jag hade vi spela tvärtom eller tror jag sist nu har spalt rymliga väl och jag hade vi bör bara bättre och bättre särskilt för hållare där hade jag spelat Jacob Hackre men ja, det vi kommer bli ännu bättre i natten. Tack för det, hej Askam.